Vi känner en mycket större vördnad och stolthet över det när vi vet att det är en annan persons jobb som vi också förmedlar. Men kan du beskriva lite mer om varför att relationerna mellan bönderna och dig är så viktig? Det är ju relationer är komplexa saker. De måste ju hållas i liv för att leva. Men ett svar är att det är väldigt mycket roligare att rosta kaffe när det finns en person bakom. Vi jobbar med en produkt, ett torkad kärna i ett bär som vi rostar och packar och säljer för massa pengar. Och vi känner en mycket större vördnad och stolthet över det när vi vet att det är en annan persons jobb som vi också förmedlar och förädlar. Sen är det väldigt roligt också såklart att följa varandras utveckling, för det är ju också någonting som sker när vi jobbar med samma personer år efter år, att samtidigt som vi utvecklas och företaget växer så växer ju deras företag. För en kaffebonde är inget annat än en liten småföretagare som jobbar med jord. Vad roligt. Jag har ju alltid pratat om när jag håller på med kaffe att kontexten är jätteviktig i vad man gör, så att miljön spelar säkert roll. Och jag vet ju att du har åkt runt väldigt mycket i världen och druckit kaffe på många olika platser. Har du något kaffe från några resor som också stuckit ut så här riktigt ordentligt? Jag tänker mer med hela kontexten och hela sammanhanget. Ja, absolut, men där är det ju ännu svårare att välja något. Men sen vi startade rosteriet har vi jobbat med ett kooperativ i Rwanda. Och där blir jag alltid så enormt varmt välkommen med sång och dans och gåvor, som om jag vore någon väldigt viktig person, samtidigt som jag bara köper 1% av allt de producerar för att de är mycket större än vad vi är. Men tydligen fortfarande viktiga för dem, för att relationen är viktig. Och att vi fortfarande besöker dem trots att vi inte köper några volymer gör att de känner sig sedda.